God morgon! Idag så är det måndag. Alltså, titta inte på mitt hår för det är jättefettigt. Jag orkar inte tvätta det igår kväll. Så ja, vi ignorerar det. Idag så är jag studiedag. Så ja, jag ska vara hemma hela dagen. Så är det tänkt att jag ska spela in videos för att jag behöver några videos att lägga upp de kommande veckorna. Jag har tänkt så här att för att jag vill lägga upp så att jag lägger upp en video i veckan som liksom är inspelad, vad ska man säga, lite mer proffsigt än en vlogg. Jag har en sån här vanlig video och sen då en vlogg från veckan som allt kommer upp på söndagen. Jag vet inte, jag tycker att det funkar bra för mig. Jag tycker att det har varit ett bra koncept för jag har provat lite så här olika med en vlogg varje dag och det blir för mycket, det hinner jag inte. Så ja, jag tycker det blir bättre att om jag filmar en hel vecka som jag har gjort, jag filmar det som jag tycker ändå är intressant och så blir det ändå en vlogg som är allt mellan 5 minuter och 20 minuter. Beroende på hur mycket jag har gjort den veckan och vad som typ är kul att titta på. Och sen då så är det en till video som är en vanlig video. Jag skulle vilja ha så att jag har 2 vanliga videos. Så att det kommer upp 3 videos i veckan. Men alltså jag har inte tid. Jag har så sjukt mycket att göra. Alltså särskilt nu så med körkortet. För att jag har ju beställt tid till uppkörning och uppskrivning. Och ja, jag tänker inte säga när det är för jag vill inte att alla ska veta när jag kommer misslyckas. Men det är ganska snart och ja, jag har inte ens öppnat teoriböckerna än. Så det är ganska mycket kvar att göra. Och sen skolan i allmänhet och livet i allmänhet, jättemycket att göra. Så ja, det är inte så jättemycket tid över men jag försöker. Nu så ska jag äta frukost, jag håller på att göra gröt. Och sen så ska jag se på partiledardebatten som var igår. Jag skulle egentligen se den igår men typ, det var ju så här jävla försnack innan. Som typ egentligen inte var roligt att se på. Det tog ju typ, jag hur långt var det? Typ en timme. Och då somnade jag. Bortskänkes 50 kilo gröt. Alltså seriöst, varför gjorde jag så jävla mycket? Så nu så har jag gjort den här challengen när man ska sminka sig utan borstar. Och det här är resultatet. Jag ska tvätta av detta nu för jag ser för jävligt ut. Efter det så ska jag i alla fall spela in en annan video. Jag ska spela in, för det var någon som undrade hur jag gjorde min sminkning i fredags. När jag var ute. Så ja, jag kommer inte helt ihåg hur jag gjorde. Men jag vet på ett ungefär och jag tog bild på det. Så för att jag blir nöjd. Så jag tänkte att jag ska spela in en video på den sminkningen också. Alltså jag är så sjukt blek, jag dör. Men alltså jag kan inte använda brun utan sol eller något sånt här. Nej men du får inte gå ut Sigge. För eftersom jag har mina eksem och det blir jättefläckigt. Alltså jag är redan fläckig men det är eksemen. Men jag tänkte i alla fall att jag ska lägga in det jag filmade precis på datorn. Bara för att se ljus. Det är för att jag satt vid sminkbordet och där är inte så bra ljus. Så att det inte ser alldeles så konstigt ut för... Då tänker jag att spela in fler videos där. Alltså just det, det är ändå helt okej. Okay. Jag tror det var mycket värre för typ... Alltså, ja, den här videon är inte så fin. För alltså, det är så här att det kommer ju ljus härifrån. Och det kommer liksom inte rakt mot mig så. Utan det kommer liksom så. Så det ligger sig liksom skuggor i ansiktet från den här sidan. Vad fan är det? Ja, det är en tråd från den. Ja, jag satte upp en sån här... Örngott heter det väl. Så att det liksom inte skulle komma liksom direkt på mig. Utan det dimmar av det lite. Sen så har jag ju de här lamporna som kommer rakt framifrån. Så det är ganska bra. Men de är rätt så varma. Alltså som ni kan se det är ett väldigt varmt ljus. Så det blir fult när man filmar. Så jag kan inte bara ha dem. Sen här har vi ännu en. Här har vi en studlampa. Som står lite så på sneden. För att det ska kompensera med att det kommer jättemycket ljus här. Och det kom inget där. Så det behöver det komma mer härifrån. Annars blir det liksom skuggor från det här hållet. Men det blir faktiskt helt okej. Det ser typ ut som jag har byggt ett jävla leksaksfort här. Men jag har fått sätta en gardin med så här, vad heter det? Så här synålar runt här. Det hände en olycka. Jag skar upp hela jävla fingret. Och jag typ svimmar nästan för att jag tål inte blod. Men jag tror det här blir bra. Det ser skitfullt ut men jag tror det funkar. Så, nu så är jag äntligen färdig med alla videor som jag skulle filma.
Så jag har gjort den här sminkningen utan borsta. Sen så har jag gjort en video på den här sminkningen. Och ja, nu så ska jag äta. För alltså min mage har korrat som in i helvete i typ en halvtimme nu. Så jag behöver verkligen äta. Och under tiden som jag äter så ska jag börja redigera den här sminkningen utan borsta. För att den ska jag lägga upp om några dagar. Så nu så ska jag alldeles strax ut och övningsköra. Mamma kommer hem från jobb så vi ska köra direkt när hon kommer. Alltså jag har suttit med jacka på mig hela tiden nu när jag varit inne. Det är så jävla kallt. Alltså jag vet inte. Har vi någon typ sån här temperaturgrej här? Okej, det står att det är 20 grader men det tror inte jag på. Dör. Nu så är mamma här. Nu ska jag köra. Så nu så har jag gjort middag. Det blir lite lasagne. Den ser faktiskt väldigt god ut. Var är Olle? Var är Olle? Titta! Är det hans huvud? Yeah. Oj, var är munnen? Hallå, var är din mun? Nu ska vi ut och gå en runda. Det är så jävla kallt. Jag ska ha mössa. Ska jag fan ha. Så, nu så har vi övningskört. Vi har varit på Citgross. Och nu ska vi köra hem fort som fan för vi har glassbilen. Vi hittade en ny glass på Citgross. Så den tänkte jag prova nu. Se om den är god. Nej. Jag ska ha min väska. Det var gott på de bitarna var sådana choklad. Jo, den får en tumme upp. Jag hade faktiskt tänkt att gå ut och gå om hundar nu. Men alltså jag måste ha ett par till byxor under mina byxor. Det är så jävla kallt. Kommer dö annars. Alltså jag hade den jobbigaste morgonen på väldigt länge. Alltså jag råkade trycka på att stänga av larmet istället för att snusa i morse. Så jag gick upp 7:20. Som tur av någon anledning så vaknade jag då och bara kollade på klockan och bara oj. Så jag gick upp 7:20. Jag måste gå till skolan 7:20. Så jag hann ju inte äta eller någonting. Och jag har sett fett rabbig ut för att jag har inte hunnit. Alltså jag hann ju knappt sminka mig i morse. Och jag, alltså, nej, jag tycker inte om att jag inte har mycket smink på mig, för jag ser så jävla ofräsch ut. Jag hann inte äta, för fick jag med 3 bananer till skolan och sitta och äta på lektionen. Och ja, det var allmänt jobbigt för att det regnade som fan, jag var tvungen att cykla, jag hade vatten i hela jävla ansiktet. Jag var dyngsur. Det regnade också när jag gick hem, det var helt enkelt jävla kul. Och det är så sjukt jävla kallt. Alltså jag vet inte hur jag ska överleva vintern. Jag kanske ska köpa mig en vinterjacka. Det hade hjälpt lite. Men ja, som sagt, jag ska ut och gå runda nu. Jag ska inte gå alls länge. För klockan är redan 8. Jag måste hinna tvätta mitt hår. Sen ska jag bädda sängen. Och sen så. Fuck. Jag måste lämna in min bildanalys. Så den skulle vara färdig förra veckan. Jag har inte ens börjat på den än. Så ja, livet är bra. Jag ska helst hinna läsa min körteori också. Allt detta innan klockan är typ 10, för då är jag jättetrött. Nu är klockan 7:45. Jag ska först tandläkaren klockan 7:20. Idag så har jag på mig så här träningskläder. För idag så har vi poängjakt. Och vi ska ha morgonrock hela dagen i skolan. Men det ska bli fett skönt att ha morgonrock i skolan. Eller nej, det är bara för normalt att vi har morgonrock, faktiskt. Mys. Mys. Ja. Så, nu så är jag hemma från skolan. Idag så ska jag på risk 1. Klockan 4. Så ja, det är alldeles strax. Jag är inte taggad. Sitta där, vad är det, 2 timmar. Kommer för att somna. Men ja, alltså jag har typ inte filmat så mycket denna veckan, men alltså jag har haft skitmycket att göra. Alltså, ja. Så jag har typ inte haft någon tid. Hela denna veckan är ganska så tråkig faktiskt. Så ja, nu så har jag precis. Okej, nej. Alltså varför börjar jag alltid med, nu så har jag precis vaknat. Det har jag fan inte gjort. Jag vaknade vid 7:45 typ. Klockan är 9 nu. Jag har precis pratat med mamma och vi har planerat dagen. Nej, men jag 11:30 så ska jag vara på
ungdom. För att jag måste förnya mitt recept på p-piller. Så är man det så, jag vet inte. Och sen så börjar jag 12:00. Så då ska jag vara i skolan. Jag kommer säkert komma för sent. Eller jag vet inte. Det kan inte ta så lång tid. Men i alla fall 12:00 börjar jag skolan. Vi har bild i 3 timmar. Sen 3:00 kommer mamma komma till skolan. Med bilen. Vi ska byta, jag ska köra bilen. Sen ska vi till Jysk ligger typ 200 meter ifrån skolan. Vi ska köpa en sån här typ tv-bänk för att vi ska fixa här borta där det ser för jävligt ut. Sen ska vi till Dollar Store och rusta. Kolla om de har några kuddar. För att jag behöver nya kuddar. Och sen så skulle vi typ fixa hyllor. Sen måste, men vi ändå var relativt snabba för att ikväll så ska jag till Emilia. Och vi ska äta sånt där och jag ska färga hennes hår och ja, massa grejer. Vad i helvete? Nu så ska jag alldeles strax gå. Jag är skitstressad för att jag är jättehungrig. Och jag måste köpa någonting att äta innan jag går till skolan. Kommer bli så jävla sen. Jag ska inte köra på Hannas, eller Emilias bil. Hej mamma, nu ska vi köra. Nu är vi på Rusta. Nu tar vi nästa ställe. Dollar Store. Är du glad? Ja. Kolla vem som ligger med i säng. En liten Ulle. Det är nog första gången han har gjort det. Har aldrig hänt. Jag tänkte visa er vad jag köpte på Rusta Dollar Store. På Rusta köpte en sån här. För fake fårskinsgrej. Som jag ska lägga över denna hyllan. Eller bänken. Som mamma och pappa köpte till mig. En sån här, det är egentligen en julstjärna, men jag tycker den kan väl passa året om. Jag köpte de här rosorna. Och vasen, alltså kan de stå? Nej. Och den vasen på Dollar Store. En sån här fotoram i guld. Jag vet inte, det är termolegging som mammas hus, det är inget mer som jag ska ha. Men det som är meningen här är att vi ska bygga hyllor. Hela här. Nu så ska jag köra till Emilia. Vi ska ha en myskväll. Vi ska äta taco gratäng. Nej! Jag kör den. Nej, nu spelar jag. Mannen, ge mig advice. Nu så ska vi klippa av Emilias hår. Jesus Christ. Jesus Christ superstar. Åh, jag tror. Ska vi franka? Alltså, hur mycket så hade du? Millimeter? 3 millimeter tror jag. 3. Men mitt hår har ju växt lite. Ja, den står på 3 nu. Ja, vi provar. Oj, jävlar. Ska jag hålla lite av här? Ja. Annars kommer det inte vara. Oh my god! Och kolla, det lägger sig helt så CP. Va? Och sen förlåt, ingen såna ord. Jag menar inte det. Ja, tack. Det sa de så. Killar det bara ju på golvet. Så liksom aldrig hållit i tusen av mitt eget hår. Jag får typ ta lite manuellt. Jag bara kikar nu, nu kan bli jättefort. Va? Jag ska bara alltså, ta upp de här tusenarna. Och så här liksom. För de var lite svåra att ta. Och så, nej, det är fel. Jag har utbildning i detta, Emilia. Jag går detta. Nej, vad heter det? Jag har kollat på YouTube-videos. Åh, oh, wow. Det kändes betydande. Ett halv, du kan inte komma med ditt finger. Vill du inte ha den kvar, eller? Sitt still. Skit, jag ska få den av mig. Nu så lägger vi handkräm i. Emilias hår. Dina händer bara mjölk genom försatet också. Ja. Ska ta andra sidan. Jag har inga byxor på mig. Vi använder oss av Mood för att jag tipsar alla om dig. För billigt att, och bra. Det är billigt och bra. Och det blir typ allting som man vill. Det går lite på. Vi är inte sponsrade. Nej. Och det är att man häller upp detta skitet. Sen häller man i det skitet. Kom igen.
Kolla, det ser inte så ut som något. Ja. Det är bara Tuva. Work that. Hey yo, suck my weird dick! Varför du så sensory då? Får sätta en sån svart ruta över min mun. Så är det viktigt, unga, att man inte lever detta i ögonen. Ja, fina. Eller i mun, eller näsa, eller anal. Lägg den till några öppningar. Oj, så man ska handskar på sig. Så när mina händer fick läxa nummer två. Yeah. Vad handskar? Titta fram. Nej. Jag vägrar. Du tog grädd på min hår. Så kan du göra en bena. En bena. Tuva, dina fläckar på magen är kanske som du har blekmedel på. Ja. Yeah. Blek magen. Du vill bli vit. Ja, är du Michael Jackson? Trigger! Sluta simla din jävel. Yeah. Om du stammar, håll käften. Åh, det var det bästa. Faktiskt. Nu är Emilia slår färdigt och det är lite så ombrace. Jag går på box. Till ljust. Oj, så fint. Jag har nacken också. Nu så kör Emilia oss hem med en jävla plastpåse på huvudet. Man ser fan inte. Som en knarkare. Var är drogerna, Tuva? Ge mig heroin! Ge mig heroin! Jag får lite kokain också. Nu så är klockan 9. Jag vaknade så jävla tidigt i morse. Alltså jag vaknade typ 7. Alltså typ, ja men käften. Jävla nyheter. Alltså jag sover typ inte. Jag vaknar flera gånger på natten. Jag vaknar jättetidigt. Så jävla trött. Sov på dagen istället. Dags för frukost. Jag har vaniljyoghurt med granola. Heter granola ens? Jag vet inte. Och sen te. Nej, så men gör du det med dig. Jag prövar brosa. Nej. Nu så ska vi ska till Malmö, ja. Till Svågetorp, till Bauhaus och IKEA. Självvarmet. Du bara får inte ha något körkort. Ja, fast ta kort. Nu är vi på Bauhaus. Nu har vi hittat hyllplan till min vägg. Men pappa hämtar ingen vagn så han tar den nu. Ska vi på lager 157 heter det. Vi ska se om här en jacka till mig. Nu är vi på IKEA. Ställa in oss på dig vis. Nu är vi färdighandlade. Glada och nöjda. Ja, och nu så ska vi till mobilen för vi ska se om vi kan hitta en jacka till mig. Nu är vi tillbaka i Trelleborg, vi ska in på Valen, vi ska på apoteket, vi kanske ska gå in i någon affär. Jag har fortfarande inte hittat en jacka. Nu ska vi övningsköra. Så, nu så är vi hemma igen. Och nu så ska vi fixa upp mitt rum. Jag tänkte visa vad jag köpte på IKEA och ja, Bauhaus. Ursäkta. Stökigheten. Men jag köpte den här stolen i alla fall. Jag tycker den är brun. Den är typ ser fullt ut för allt annat är vitt. Så fick bli en vit stol. Sen julklappspapper. Och tre såna här kaktusar. Som jag ska ha på de här hyllorna som vi ska sätta upp. Nu pågår hylluppsättningen. Ja. Jag får bara vara min mamma när jag får så fint. Jag håller allt i ordning. Världens mest rastade råd. Ja. Stannar det här. Ja, rörigt då. Lite stark. Lite. Vad fina. Ja, vänta. Nu får vi vänta. Det är som teamwork. Nu är hyllorna uppe och ja, jag har bara satt lite saker här på. Men jag ska dammsuga hela rummet och sånt. Jag känner att typ det är inte, alltså jag fortsätter med att sätta upp grejer och sås till senare. För att det är bättre och ja, jag ska plocka undan allt där borta. Och det är bättre att typ dammsuga och torka golven och sånt och sen fixa det sista.
idag så gjorde jag det dummaste. Alltså jag vaknade vid 8 och så gick jag liksom upp, gick på toa lite såhär. Så jag bara, kanske lite tidigt att äta frukost. Så jag gick till sängen igen, tittade lite på YouTube. Sen på någon jävla vänster somnade jag. Och så vaknade jag igen 12:00. Och var så jävla trött. Alltså jag skojar inte, jag var tröttare då än vad jag är 6:00 på morgonen. Men nu ska jag fixa det sista på mitt rum och bara ner lite saker i källaren som jag inte ska ha här uppe mer. Bra ut här nu. Jag ska dammsuga och torka golven också. Och plocka undan där lite. Men annars så är det liksom klart. Så nu så är jag helt färdig med mitt rum här i nystädat. Jag har precis torkat då golvet. Så ja, jag tänkte bara visa lite snabbt hur det blev. Så här ser det ut när man kommer in. Alltså det är skitfört att få med bild på kameran är så nära. Så där är den nya stolen. Jag tyckte det blir snyggare med vit stol där. Och sen har jag ju den här gardinen som hänger där, men jag kan inte göra någonting åt det. Det är bara för att det ska bli bra när jag filmar. Sen om vi tittar hit. Au, där gick jag in i vägen. Så ser det ut så här. Här ser det likadant ut som innan. Här så har jag den bänken och hyllorna. Och sen så här ser det ut innan. Vi löser som jag har bäddat. Och ja. Är det fint? Ja, helt fint. Ja, bra. Nu så ska vi köra. Alltså har du tagit fram sätet eller något sånt? Ja, det vet jag inte. Hur känner du? Så har man så. Det är ingen. Ja, men jag får ju säkert komma på folk. Ska jag ta av den där igen? Det står här. Det står. Jag blinkar i den. Ja, nu får jag också köra in här. Men annars kommer inte den fram. Jag måste den så att säkna här. Ja, jag gjorde inte så jävla kär. Ska jag vänster eller rakt? Ja. Ska jag köra då? Ja, den skulle svänga här och så ska jag då. Nu så ska jag sätta mig ner här och börja redigera på denna vloggen. Så att jag, för den ska vara färdig idag, jag har inte redigerat någonting. Så jag har ganska mycket att göra, massa så. Nu så har jag suttit här i några timmar och redigerat och vloggen är typ helt färdig nu. Jag ska bara lägga in den här sista delen. Men ja, det var allt för denna vloggen. Den blev jävligt lång, märkte jag. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om videon. Och att ni inte fryser lika mycket som jag gör. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!